Nu blir det sång och musik. Vi ska få höra varför, eller jag bara frågar, med kanalväljaren. Varför är det ingen tvättmedelsreklam på Eurosport? Har de ingen tvätt att tvätta alla de som ser på sport? Sitter de i samma kläder jämt och byter aldrig om? Eller är det själva tvättprocessen som är svår för dem? Eurosport, Eurosport, ni har glömt bort de som tvättar. Man får aldrig någon reklam för någon tvål och shampoo-sort. Tvättar de sig aldrig alla de som ser på Eurosport? Skriker de sig rena kanske varje gång som det blir mål? Eller är de alla bara helt allergiska mot tvål? Eurosport, Eurosport, ni har glömt bort de som tvättar sig. Varför är det inte heller någon blöjreklam någon gång? Kinkiga små barn som läcker lite kiss på en schäslong. Lever Eurosport fantastiskt barn i blöjfritt paradis? Kommer de i mammas mage med ett potträningsbevis? Eurosport, Eurosport, det finns de hos er som tror att alla bara gillar bilar, rakning, öl och sprit och joggingskor. Eller är det här ett led i strategin för att vi ska få en massa nya svin? Det där var väl en bra fråga. Ja. Varför blir det fint när man krattar? Vadå? Det är också en bra fråga. Ja, och nu ringer det på dörren igen. Ja, det är precis som hemma. Jag öppnar. Precis som hemma. Henry Fågeljas. Ja då, han är här. Kom in. Jag heter Lars Böjelse och jag kommer med klagomål. Jag tycker inte om det här programmet. Det gör ingen, för det är slut nu. Är det slut? Ja. Vad bra. Då så. Hej. Men Henry, vad är det som händer? Var kom han ifrån? Det är också en bra fråga. Folk kommer från alla håll. Ja, det är för tokigt. Och nu är det slut för ikväll. Vad säger man? Hej då. Ja, hej hej.